Klockan är slagen. Ni är otroligt varmt välkomna till denna forskarfrukost. Vi har Agneta här. Ideell redovisning i kommersiella kläder, Agneta. Ja. Det blir ju väldigt spännande, min sätt. Ja, det får se. Jag har försökt läsa på lite här då. Och den här boken, Civilsamhällets i samhällskontraktet, medverkar du i. Och det är bland annat ur den som vi ska få ta del av det här temat. Ja. Jag kommer säga några fler ord om antologin också som har vunnit idag. Vi är ekonomidoktor vid Handelshögskolan, eller på Handelshögskolan vid Örebro universitet. Ja. Men inte riktigt numera, utan du är också, har lämnat din tjänst. Ja. Precis, för ja. Att göra vad då? Ja, jag har kvar en hel del uppdrag på universitetet, men ett lite friare liv där jag kan vara ute och föreläsa på det här sättet. Exakt, friare liv. Det är bra. Ja. Du Agneta, din idrottskoppling, vad hamnar vi då? Ja, där har jag ju inte så väldigt mycket kopplingar när det gäller det idrottsliga. Men jag kan i varje fall säga att i mitt avhandlingsarbete så var SISU med som en av tre studieobjekt. Okay. Så det var väl där jag lärde mig en del om hur idrottsrörelsen är organiserad i Sverige. Vad handlar avhandlingen om? Eller vad, ja. Jag är ju företagsekonom och närmare bestämt redovisare. Och jag har ju närmat mig de ideella organisationerna med företagsekonomiska glasögon och funderat på varför redovisar de som de gör. Det ser ju nästan ut som företag. Och det var så mitt intresse började när jag skulle skriva en avhandling för att hitta någonting som var tillräckligt intressant för att ge all den tid och kraft till som det innebär att skriva en avhandling. Mm. Och jag hade ett tidigare ideellt engagemang, inte just inom idrottsrörelsen men inom andra delar av den ideella sektorn som gjorde att där har jag ett stort intresse. Jag misstänker att vi kommer få vara med om en resa som handlar om produktivitet och effektivitet och att det där skiljer sig lite beroende på om man är en ideell organisation kontra om man är en ideell eller en vinstdrivande organisation. Hur man betraktar det där och vad man gör med de där begreppen. Det stämmer. Jag har fokuserat just på skillnaden mellan ett vinstdrivande företag och en ideell organisation. Ja. Otroligt välkommen. Tack för det. Trevligt att vara här och trevligt att få prata om ett ämne som intresserar mig väldigt mycket. Och med titeln idag då, ideell redovisning i kommersiella kläder. Och det står just för det vi har talat om att, som jag nämnde i varje fall, att vi kan se att mycket ifrån näringslivet har smygit sig in i den ideella sektorns organisationer. Och det är lite det som jag kommer att beröra. Jag har kallat det för kommersialisering av ideella organisationers särart och mervärde. Språk och modeller från näringslivet har smugit sig in och vad gör det med de ideella organisationerna i något av det jag diskuterar. Vi har också varit med om en tid när allt mer kontroll av ideell verksamhet har pågått, extern kontroll utifrån. Man vill att de ideella organisationerna ska mäta i olika avseenden vad som görs. Och det kommer jag också att beröra en del. Skillnaden mellan en vinstdrivande organisation och en ideell organisation. Om jag börjar med de vinstdrivande så är den stora skillnaden är just att målet i en vinstdrivande organisation är pengarna. Syftet är att göra vinst och verksamheten är ett medel för att uppnå det syftet. Men i en ideell organisation är det ju precis tvärtom. Det är verksamheten som är målet. Men för att bedriva en ideell verksamhet så krävs det pengar och pengarna blir ett medel för verksamheten. Och det är en oerhört stor skillnad och det är den skillnaden som jag har frågat mig. Hur påverkar det sättet att mäta och presentera resultatet av verksamheten? Pengar är ju inte alls oviktiga. Det måste vara ordning och reda. Och man kan inte heller i en ideell organisation göra av med mer pengar än vad man har. Även en ideell organisation kan gå i konkurs.
Men syftet är verksamheten. Och en ideell organisation skiljer sig från en vinstdrivande organisation även i andra avseenden. En sån sak är att det kommer till mycket frivilliga insatser i ideell verksamhet. Och att en ideell organisation oftast bygger på en värdegrund och en specifik verksamhetsidé. Och den bygger på en grundläggande ideologi ofta. Och det finns forskning som visar att liknande social verksamhet som genomförs i en ideell organisation och då som jämförs med liknande verksamhet i en annan regi, så har det visat sig att den ideella organisationen har lite större framgång. Och man har förklarat det med att det ofta finns ett stort engagemang i en ideell organisation. En inre drivkraft som är en av särdragen i just en ideell organisation. Som redovisare har jag då funnit att ideella organisationer är oerhört spännande och intressanta. De är komplexa. Och just det här att redovisa lag som krävde att ideella organisationer även när det gäller den ideella verksamheten ska tillämpa den lagen. Och läser man i regeringens proposition så som det står på bilden här så är motivet att borgenärsintresset och delägarnas eller medlemmarnas intressen samt samhällets behov av att i efterhand kunna spåra och upptäcka brott. Och syftet med den här lagen är att alla som är bokföringsskyldiga oavsett associationsform, oavsett typ av verksamhet ska tillämpa samma bokföringslag och i förlängningen årsredovisningslag. Och även fortsättningen av den här propositionen visar att man har fokus på den finansiella ställningen och det finansiella resultatet. Och företagets utvecklingsmöjligheter och framtidsutsikter i finansiellt hänseende. Och för bokföringslagen är ett företag alla typer av organisationer. Ideella organisationer är företag enligt bokföringslagen. När man läser det här så ser jag att det står ingenting om någonting som jag i mitt avhandlingsarbete när jag var ute och intervjuade ideella organisationers företrädare förstod var väldigt viktigt. Och det var att visa hur pengarna har använts. Och ingenting heller finns det i lagen om att det är viktigt för en ideell organisation att visa vad man åstadkommer med sin verksamhet. Det finns inga sådana krav enligt lagen, utan den här lagen utgår ju helt och hållet ifrån näringslivets intressenter, vad de behöver veta. Och där har vi hamnat även då med vår ideella verksamhet. Vi kan också se att det kommer mycket påtryckningar just när det gäller ekonomin utifrån. Och jag läste i Vuxenskolans studieförbund följande. Vårt samhälle präglas idag av kronor och ören, liksom resultatet i form av hög ekonomisk avkastning på insatta medel. Inte minst präglar detta kommunernas förhållande till studieförbunden och andra ideella föreningar. Vi har vant oss vid att se nästan hela vår tillvaro utifrån ett ekonomiskt perspektiv. Visst är ekonomin viktig, men den är ändå bara ett redskap för att göra det möjligt att förverkliga andra mål. Men idag har ekonomin kommit allt mer i fokus även för våra ideella organisationer. Inte för att den är oviktig, men den är inte allt. Det största problemet i mitt avhandlingsarbete det var begreppet resultat, ofta även kallat vinst i slutet på det vi kallar för resultaträkning i bokslutet i årsredovisningen. Det utmynnar ju som en sista post i resultat. Och jag har ju sett hur ideella organisationer som då måste använda den här modellen för att visa på vad man gör.
försöker använda modellen för att visa hur pengarna har använts. Som ett penningflöde, varifrån de kommer och vart de flödar åt olika håll. Och man har försökt få in det i en modell som egentligen är utformad för ett annat syfte. För att visa skillnaden mellan intäkter och kostnader i ett företag som vill visa på sin vinst. Och det är ju så att det ekonomiska resultatet mäter inte i vilken grad en förening har framgång i sin verksamhet. Naturligtvis kan man inte ha underskott år efter år. Men ett negativt resultat, är det nödvändigtvis något dåligt, ett underskott? Nej, kom jag fram till i mitt avhandlingsarbete, det kan vara något bra. Man fick pengar tidigare och i år har man lyckats använda dem för ett framgångsrikt arbete. Ett positivt resultat, är det nödvändigtvis något bra, ett stort överskott? Nej, det kan ju vara något dåligt. Man har fått resurser men inte lyckats använda dem för ett framgångsrikt arbete. Det blir lite omvänt i en ideell organisation. Men för att verkligen mäta, redovisa och kommunicera det egentliga ansvaret, egentliga resultatet i en ideell verksamhet, så krävs det helt andra verktyg än de finansiella och andra mått. Siffrorna räcker inte till. Man kan räcka till en viss del. Vi kan räkna cirkeltimmar, vi kan räkna deltagare. Men det som egentligen kommer ut av verksamheten, det är svårt att sätta siffror på det. Och jag frågar mig om det överhuvudtaget går att mäta. Röda Korset skriver i sin årsredovisning för några år sedan: det allra bästa resultatet går inte ens att mäta i kronor och ören. Det sker i möten mellan människor. Det skapas i ögonblick av medmänsklighet, i överbryggandena av motsättningar, i varje stund då vi lever upp till vårt humanitära uppdrag. Och frågan är om vi överhuvudtaget ska försöka att mäta ett ideellt resultat. Jag satt på ett seminarium med representanter från mötesplatser, Kupan i Röda Korset. Och de sa, i våran årsredovisning, det enda som syns om oss i våran årsredovisning, det är att vi kostar pengar. Jaha, vad är det ni egentligen gör då på de här mötesplatserna? Ja, sa de, det vi egentligen gör, det är inte att sälja begagnade kläder och prylar. Nej, det vi egentligen gör, det är att vi möter människor. Ja, hur ser ni när ni har lyckats med det då? Det ser vi i deras ögon. Det går ju inte att mäta naturligtvis och inte sätta siffror på. De kom fram till att de skulle ju kunna räkna sina möten för att åtminstone lyfta att det de ägnar mycket tid och kraft åt är att möta människor med olika behov. Jag har i min forskning använt de här begreppen produktivitet och effektivitet som Peter nämnde här i början. I mitt försök att peka på vad framgång kan vara i ideell verksamhet. Produktivitet, som här har en pil mot aktiviteter, det visar hur resursåtgången ser ut. Det vill säga kostnadseffektiviteten, hur väl resurserna används i verksamheten. Kostnaden per cirkeltimme, kostnaden per deltagare i vår ideella verksamhet. I näringslivet, då är ju kostnadseffektivitet helt avgörande för hur stor vinsten blir och hur lönsam verksamheten är. Så att vara kostnadseffektiv, det är ju viktigt och det är man ju bra på i näringslivet. Och nu har vi sett mer och mer fokus på att vi i ideell verksamhet ska visa vår kostnadseffektivitet. Vi ska ta fram nyckeltal och mäta hur produktiva vi är i vår verksamhet. Och det är ju inget dåligt i sig, för att naturligtvis ska vi vara lika bra på det som man är i näringslivet. Men det kan bli väldigt betungande att lägga väldigt mycket tid och kraft på att fylla i och informera om sin produktivitet och mäta den och beräkna den.
tid och kraft som forskningen har visat många gånger tas från själva kärnverksamheten. Och fokus kan också komma på de här olika måtten istället för på verksamhetens värden och målsättningar i en djupare mening. Nästa begrepp som jag då kallar för effektivitet, effekten av aktiviteterna, impact används ibland, måluppfyllelse kan också användas. Vad som kommer ut av själva verksamheten. Svårt att mäta, men det är det egentligen handlar om. Lars Östman, före detta professor på Handelshögskolan i Stockholm. Han gjorde en studie av Dramaten under ett helt sekel för att se vad som hände där när det gäller de här frågorna. Och han säger i sin bok som det blev utav hans studie att effekten av den utveckling som ägde rum inom Dramaten innebar att mycket av det som var centralt för en teater blev vagt och outtalat samtidigt som annat specificerades i mätbara termer. Han varnar för att ansträngningarna att tillgodose intressenters krav kan sträcka sig så långt att avsikten inte lyckas av just detta skäl. Han skriver att uppnå mätetalen kan bli det avgörande snarare än måluppfyllelsen i någon djupare mening. What gets measured gets done, dess bättre dess värre, skriver han. Jag vet inte om ni kan identifiera er med detta i era olika verksamheter och föreningar. Han går vidare och säger att processerna som sådana kan bli ett självändamål eller i varje fall få en dominerande betydelse. Han lyfter fram svårigheterna för en verksamhet som Dramatens att bemöta produktivitet och effektivitet. Han säger vidare att det var knappast möjligt att entydigt fånga och värdera det som åstadkoms. Det var också svårt att få något meningsfullt samlat uttryck för tillståndet i verksamheten. Och säger till sist, som jag säger här då på bilden, mått av någorlunda traditionell typ blir därför inte bara grova som underlag för ekonomiska bedömningar utan kunde även missleda. Det var från Dramaten en studie som gjordes där. Jag går vidare, jag läste i tidningen Dagen för några år sedan och då var det prostarna i Lunds stift som uttalade sig om just detta. Och de säger så här, de hade fått den här näringslivets modell att redovisa efter och skriver så här: ekonomi är i själva verket det vi gör när vi planerar vår verksamhet. Se till att vi har rätt resurser för den och berätta vad vi gjort för att dra lärdomar av det inför nästa planering. Redovisningen berättar vem vi är och vad vi vill. I kyrkan är det därför av stor vikt att ekonomin är väl teologiskt förankrad. Den modell som nu skickats ut saknar just teologisk förankring. Jag vet inte om ni kan känna likadant, att den redovisningsmodell ni har, att den inte har någon idrottslig förankring eller vad ni då har för djupare syften med er verksamhet. Förutom att de här modellerna har smugit sig in då genom lagen till våra ideella organisationer så kan vi också se exempel på att näringslivets språk har smugit sig in till ideella organisationer. Jag har läst i ideella organisationers årsredovisningar om förstärkande av varumärke. Att utveckla förtroendet för varumärket. Insamlingsorganisationer talar om en insamlingsmarknad. I Röda Korsets årsredovisning kunde jag läsa
om uppdraget att förhindra mänskligt lidande som en affärsidé. I Rädda Barnen kunde jag läsa om return on investment, det vill säga avkastning på kapitalet. Det begreppet man talar mycket om i näringslivet. Där kapitalet ska förränta sig och ge avkastning. Men i ideell verksamhet ska ju kapitalet användas. Röda Korset menar med det här nyckeltalet hur mycket av insamlade medel som har gått till själva ändamålet och inte till administration och insamlingskostnader. Och jag vet inte om det här är bra eller dåligt. Vi får väl lära oss vad de här begreppen står för i den här världen om vi inte kan påverka organisationen att använda ett eget språk för det som görs. Man kanske menar att det är ett språk som förstås, så det kanske är bra. Jag ställer mig ändå frågan om det finns någon risk med att använda näringslivets modeller och näringslivets språk. Kan det bli så att verksamhetens innehåll styrs mot det som är mätbart i en enklare mening? Istället för mot verksamhetens mål i en djupare mening. Kan jämförelser bli felaktiga och missledande när man jämför bara det enkelt mätbara mellan organisationer? Finns det en risk att det som organisationen egentligen åstadkommer med sin verksamhet inte riktigt synliggörs och inte heller kontrolleras? Finns det till och med kanske en risk att rapporterna misstolkas? Jag slog upp Riksidrottsförbundets hemsida och hittade där en utvärdering om handslagets genomförande med tanke på djupare värden av det som åstadkoms även i idrottslig verksamhet. Och där kunde jag läsa följande. I ett forskningsprojekt där en riktad satsning i huvudsak gjordes mot ungdomar med invandrarbakgrund i en kriminellt och socialt belastad stadsdel kunde flera positiva resultat noteras. I föreningen fanns inte bara fotboll utan också andra idrotter och verksamheter som bordtennis, dans, workout, biljard och schack. Samt även video- och diskussionskvällar. Man hade också ett omfattande samarbete med kommunen, skolor och fritidsgårdar. Bredden i satsningen, idrottsligt, socialt och i samverkan med andra samhällsföreträdare var av central betydelse för rekryteringen av nya medlemmar och ledare för en positiv utveckling. Man bröt således upp från den traditionella förenings- och tävlingslogiken att satsa på idrottslig framgång. Studien uppvisade en sensationell samtidig brottsreduktion i området över de här studerade åren. Även om kausaliteten mellan den igångsatta ledarutbildningen och nedgången i antal brott kan diskuteras. Det kan ju finnas andra orsaker. Är det värt att notera att detta hoppfulla resultat är kopplat till en omfattande social satsning där idrotten är medlet och inte målet. Effekten av en verksamhet, och i det här fallet då en idrottslig verksamhet. Jag deltog nyss i ett forskningsprojekt där vi skulle peka på folk. Bildningens dolda samhällsnytta. Vad kommer ut av folkbildning? Och jag tittade på 43 studiecirklar i 7 olika studieförbund i Örebroregionen 2009. Och förstod att en studiecirkel, ja det kan ju beskrivas på många sätt. Jag hittade den här beskrivningen. Människor möts för att arbeta kring en gemensam fråga. Eller ett gemensamt ämne. Verksamhetsidén är att ge människor möjlighet att utvecklas enskilt och tillsammans med andra.
Man får träna sig att argumentera, att lyssna, att värdera andras argument, att samarbeta och komma fram till lösningar. En idrottsklubb skulle säkert kunna göra en liknande beskrivning, och det har ni säkert, för vad man gör och vad som händer i en idrottsförening och i de olika grupperna där. Och hur vet man egentligen när man lyckas i en sån här verksamhet? Hur vet man när det är tillräckligt bra? Och hur mäter man i vilken utsträckning man uppnått sina syften eller lever upp till sitt uppdrag? Svåra frågor. Jag gjorde i den här studien ett försök. Vi hade en enkät ute till alla deltagare och de fick berätta vad det betydde för dem att delta i den här studiecirkeln. Och ni har säkert gjort liknande undersökningar och fått reda på vad det betyder för era deltagare att delta. Och utav de här beskrivningarna så gjorde jag en textanalys och fick fram de här olika nyttorna som jag kallade det för. Individuella nyttor, vad var det man skrev och berättade om? Ja, man skrev och berättade om de här nyttorna i relationen till varandra som den här cirkeln visar. Gemenskap, kunskap, personlig utveckling, aktivering, livskvalitet, välmående, avkoppling, hobby. Knappt 80% deltog, så det var ganska bra svarsfrekvens. Och det här kunde jag ju inte sätta några siffror på förstås. Men det är ju tydliga nyttor för individen. Det finns forskning som visar att där individer får tillgång till det här, där skapas någonting som man har kallat för socialt kapital, som vi säkert känner till. Socialt kapital som är lika påtagligt som finansiellt kapital där det finns. För det är lika stor nytta. Forskningen visar att där socialt kapital finns, där finns det tillit mellan människor. Och det finns forskning som visar att ett samhälle är mycket effektivare när medborgarna har tillit till varandra. Det går lättare att fatta beslut, det går lättare att driva igenom saker och går lättare att komma överens. Så till och med en samhällsnytta kan man i förlängningen se av en sån här verksamhet, men det går inte att sätta siffror på. De här värdena, det finns också forskning som visar, och det har ni säkert forskning på också, och är medvetna om att det är hälsofrämjande. Att delta i idrott är hälsofrämjande. Det är vi alla medvetna om, och vi kan inte sätta siffror på det, men vi vet att det är så. Och jag gick vidare och ställde några konstruerade frågor där man fick tala om man tyckte att det jag påstår här stämmer helt eller nästan eller lite eller inte alls. Och jag vill peka på några bara av de här. Den som hade mest, där man stämde mest med det här påståendet, det var att det har utgjort en meningsfull sysselsättning. 92% tyckte att det stämde helt eller nästan. Och det finns forskning då som visar att meningsfullhet, det ger hälsa. Ett annat svar där det var stor medstämning, det var att man har, det har utgjort en, det har inneburit gemenskap och tillhörighet. Mellan 80% och 90% höll med nästan eller helt. Vi vet att det finns, vi vet att det här är det egentligen handlar om. Vi kan inte mäta det, men vi måste ändå lyfta fram det och visa på det, att det är det här vi gör och det är det här vi åstadkommer för individer och för samhället. Till sist vill jag peka på ytterligare en studie som har gjorts med den intressanta beteckningen Mission Impossible. Det var en studie där man försökte mäta
vad man åstadkommer i en miljöorganisation till att börja med när det gäller det uppdraget som organisationen hade. Och det var att värna om den biologiska mångfalden i ett stort naturområde. Man hade hållit på i 5 decennier och hade bra nyckeltal mått på vad man gjorde. Men mångfalden hade inte bevarats. Hoten mot mångfalden hade ökat. Och de här forskarna tog tag i den här frågan och fick väl ett uppdrag från organisationen att försöka få fram mått på det man egentligen vill utföra eller vilken grad man lever upp till sitt uppdrag. De kom fram till att det är 3 viktiga grundläggande frågor som måste besvaras för att vi ska kunna mäta våran framgång i en ideell verksamhet. Genomslagskraften kallar de det för, det jag kallat för effektiviteten. Gör vi framsteg i att uppfylla vårt uppdrag? Den andra frågan, aktivitet. Uppnår vi våra uttalade mål med våra aktiviteter och följer vi våra strategier? Och den sista och också viktiga frågan, har vi de resurser, den kapacitet som behövs för att kunna uppnå våra mål? Ja, de tog tag i frågan med stor kraft och tog fram 98 mått som alla var relevanta. Det tog ett år. Då kollapsade systemen och man insåg att så här kan vi inte hålla på. Vi kan inte jobba med 98 olika mått för att kunna mäta och visa på våran framgång. Det är inte hanterbart. Det tar alldeles för mycket av våra resurser. Utan man skrotar de här måtten och så började man om och tänkte om och säger vad kan vi göra som är hanterbart och som ändå visar på i vilken utsträckning vi lever upp till det uppdrag som organisationen har. Ja, man tog fram 2 mått, enbart 2 mått, som fick tjäna som surrogat för framgången i organisationens uppdrag. Det de kallar då för genomslagskraften. Den biologiska mångfalden som går att mäta. Hoten mot den här mångfalden som också går att mäta. Och sen kom man fram till att det man kunde göra som var möjligt, det var att fastställa mål med en tydlig koppling till uppdraget, till de här 2 måtten som ändå går att utforma ifrån uppdraget. Och sen bedöma framstegen mot de målen. I deras mening så var det här mer framgångsrikt än att ösa resurser på att direkt försöka mäta effektiviteten. Man tog fram en modell med just de här 3 grundfrågorna, men där man också pekar på vikten av att det finns en koppling mellan uppdraget och visionen och en stark koppling mellan de mål man har satt upp och det uppdrag man har och en koppling mellan strategierna och de uppsatta målen. Och i slutändan de aktiviteter som genomförs. Den här modellen testades sen på 30 välkända ideella organisationer i USA. Och det var Greenpeace, Amnesty, Röda Korset, Rädda Barnen, Scouterna, KFUM och säkert också några idrottsorganisationer. Och alla de här organisationerna var överens om att det var just genomslagskraften som var så oerhört svårt att mäta. De testade de här modellerna och
organisationerna tyckte att det här var en väg som fungerade. Och det man tyckte var den viktigaste lärdomen från intervjuerna med organisationernas representanter var den här helt avgörande vikten att använda verksamhetsmått som ett sätt att koppla samman och förstärka uppdraget med vision, mål och strategier. En väg att gå i denna svåra uppgift vi har i den komplexa miljö som vi lever i vår ideella verksamhet. Det här kräver ju naturligtvis en del. Och det innebär en hel del arbete för en organisation att ändå hitta ett sätt att lyfta fram det som egentligen åstadkoms i organisationen. Det finns inga regler och normer som kräver det här, utan det är för ideella organisationer ett frivilligt åtagande. Och det handlar från den ideella organisationens sida om att orka ta ett aktivt eget ansvar här. Och inte enbart om att låta sig ställas ansvarig och då i huvudsak för sin produktivitet när det gäller olika mått som krävs av ideella organisationer idag. Inte enligt lagen, men från olika yttre organ. Och risken, vad som står på spel, som har varit ett tema genom hela den här antologin. Vad står på spel med den utveckling som vi ser i ideella organisationer idag? Ja, det är ju om vi inte tar det här ansvaret när det gäller att visa på vår effektivitet, så står kanske både effektiviteten och grunduppdraget på spel. Om vi låter oss ledas att bara titta på det som är mätbart, så är det en stor risk. Och det är ju så att de som ger bidrag ställer vissa krav. Och till sist ska jag visa en bild som jag hittade i Dagens Industri som är ganska intressant. Och då är det en stor privat donator, miljardären Niklas Zennström, som bidrar och ger donationer till filantropi. Och han talar i termer av investeringar. Så här kommer ju näringslivets språk även in genom att vi har näringslivsaktörer som samverkar med ideella organisationer. Han säger så här: för mig handlar det inte om att jag ger bort pengar. Jag vill ha en avkastning även om den inte går till mig själv, utan till alla i form av ett bättre samhälle. Han försöker helt enkelt behandla de ideella organisationer som han donerar pengar till på ett liknande sätt som när han utvärderar möjliga portföljbolagsinvesteringar i det egna riskkapitalbolaget. Men han säger också att det är svårt att mäta hur framgångsrik ideella organisationer är. I vanliga företag ser man ju det i resultaträkningen. Men det är viktigt att ställa krav. Jag ser mig som en riskkapitalist även när det gäller min filantropi. De som bidrar till de ideella verksamheterna, för pengarna är ju nödvändiga, de behöver naturligtvis få veta vad det är vi åstadkommer i en balans. I lagom mängd, med tanke på att det som vi ska lägga den största kraften och resursen och energin till, det är ju vår verksamhet så att den blir framgångsrik. Det var vad jag skulle säga. Det finns gott om tid för frågor. Precis.